publik, låt mig få berätta om kökets fröjder, ja det enda rätta. Biff med banan, en liten sill, rulltårta, gädda samt senap därtill. Och för prat som du sprider, av min mat det finns då ingen som lider. Ta själv plats i ljuset, visa din rätt. Ditt gage för bröstsvärret där inte blir fett. Allt vara nog från er som vet bakverk som fiskar. Ni tack inget mer men ett par ägg och Paris. En fransk omelett med dans och plastik. Ja, nästa kokett. Oh yeah. Mörad som skuren, en sås av gelé. En fräckt av kulturen, trots kokböcker, stekpann och grytor och spis. För er två blå tre ord i köket och vis. Här kockar, kom genast, nu raskt ut ur degen. Häng på och jag visar er samtliga stegen. Vi lagar tillsammans, det blir frosseri. Och Hellström får bjuda ur sitt skafferi. Hej! Hej!